Hej, Elin Eriksson heter jag och jag är ny doktorand här på Göteborgs universitet. Jag sitter här ute på Lindholmen på institutionen för tillämpad IT och på avdelningen för lärande, kommunikation och IT. Jag ingår i KUL-forskningsskolan. KUL står för Centrum för utbildningsvetenskap och lärarforskning. Jag ingår också i GRADE som är en annan forskarskola där man koncentrerar sig på lärande och kopplat till modern teknik. Jag har ju en bakgrund som lärare i franska, spanska och engelska och brinner för skolforskning, så att jag ska försöka få ihop de här världarna nu genom att studera lärarnas inställningar till digitala lärresurser och hur modern teknik kan berika och transformera modern språkundervisning. Det är ju då vilka möjligheter och utmaningar som språklärare ser. Hur man kan stimulera språkinlärningsprocesser och undervisningsmetoder. Att man får upp ögonen och intresset för språk igen med hjälp av tekniken. Att det kanske attraherar nya lärare till språklärarutbildning. Att man också får med sig eleverna på tåget. Det handlar mycket om inställningar och metodik, hur vi tar oss an tekniken för att berika språkundervisningen. Det ingår ju i EU:s referensram för livslångt lärande att man ska ha digital kompetens och kunna kommunicera på moderna språk eller främmande språk. Kan vi då hitta sätt som stimulerar språklärningsprocesser och att vi kommer åt vad är hindren och vad är möjligheterna i detta? Inlärningsprocesserna idag ser annorlunda ut än vad de har gjort. Det fortsätter hela dygnet även utanför klassrummet. Om man tittar på olika områden som digital kunskapsmätning, individualisering. Man kan titta på de fyra färdigheterna då. Läsa, skriva, tala, lyssna och förstå. Om man jobbar med en digital lärresurs så får jag också en snabb inblick i hur elevernas lärprocesser går till. Jag kan gå in och kika på baksidan i det verktyget och se vad de lär sig, vad svårigheterna är. Och också punktmarkera och individualisera, möta varje elev i dess utveckling. Jag vill kunna ge ett bidrag för att öka förståelsen hur skolan kan dra nytta av digitaliseringens transformerande kraft och öka språkens ställning i både samhället och skolan.